Godmorgon hörni. Om ni undrar varför jag alltid viker upp den här tröjan så här, så är det för att annars så ser ni mina tuttar. Och jag menar, tuttar är ju inte så farligt. Men YouTube hade, vad heter det? Demonetized mig. Helt enkelt. Jag sitter och dricker lite, typ, vad heter det? Viner kaffe. Sådana iskaffe fast färdigt liksom. Och sitter och svarar på kommentarer på YouTube. Det är någonting som jag inte alltid är jätteduktig på. Jag får väldigt mycket ångest av att gå in och titta på kommentarer. För ibland så finns det ju rövhål som skriver dumma saker. Och jag är väldigt bra på att ta åt mig. Vilket är ett problem. Jag har varit det sedan jag var liten. Alltså om min lärare blev arg på mig av någon anledning. Jag kanske pratade för mycket. Då gick jag och ältade det i flera dagar. Och liksom var arg på mig själv på hur jag kunde ha varit så dum att jag liksom, att jag till slut fick en utskällning liksom, så ni vet så. Och problemet här är ju att folk kan ju skriva en kommentar om vad som helst. De kan ju bara skriva att de inte tycker om mig som person. Och då blir jag ledsen och så tänker jag så här: hur kan jag ändra mig för att den här personen ska tycka om mig? Eller för att jag inte ska vara så irriterande eller vad det nu kan vara. Och det, så ska man ju inte göra. Jag är bara en people pleaser från födseln. Och det är någonting jag försöker jobba på. Idag ska vi åka iväg på äventyr med mamma. Jag älskar såna här dagar. Klockan är 10 nu. Vi tänkte inte heller stressa idag. Utan jag har lite jobb att göra nu på morgonen. Mitt schema ser ju hemskt ut. Så jag måste skriva ut nya månadsuppslag. Där jag bara har en överblick på hur mina månader ser ut helt enkelt. Och sen så ska jag även fylla kalendern. Jag ska svara på lite mail. Och stänga av min ficklampa. Sen så ska vi åka iväg alltså. Och jag ska bland annat titta på ett nytt spegelskåp till badrummet. För det är nämligen så att vi ska göra en badrumsrenovering. Och med renovering så menar jag så mycket jag kan göra i en hyreslägenhet liksom. Jo, jag är... Gud, ni kommer döda mig när jag säger det här. Men jag ser verkligen fram emot... Får jag säga det? Ska jag säga det? Snälla, hata mig inte. Men jag ser verkligen fram emot hösten. Jag sa det. Jag ser fram emot hösten, hörni. Nej, men jag gör faktiskt det. Jag har mått riktigt dåligt den här sommaren. Alltså, jag har verkligen... Det har inte varit en bra sommar för mig, vilket inte var jag förväntade mig när jag flyttade. Jag tänkte så här, första sommaren i mitt eget hem. Jag har känt mig så ensam. Nej, men vi ska i alla fall iväg med mamma. Vi ska handla lite grejer. Jag måste också handla så att jag kan måla om här i köket. Mamma är ju mitt största fan, om ni inte visste det. Alltså hon stöttar mig så himla mycket. Hon tittar på alla mina videos. Till och med när jag sitter bredvid och bara, mamma, snälla, nej. Och hon kommenterar och hon gillar och hon gör allt man behöver för att supporta sina döttrar. Så att jag vill bara säga en sak till dig, mamma. För jag vet att du tittar på det här. Jag saknar dig, min kära mamma, dygnet runt. Alltså dygnet runt. Det kan också vara därför jag ringer dig 58 gånger om dagen. Bara för att säga vad jag tänker på i princip. Men min mamma är min bästa vän liksom. Alltså jag pratar med henne om allt. Hon vet allt om mig. Hon får veta allt som händer. Och jag ville bara säga det att såna här dagar. När jag får möjligheten att bara umgås med dig. Spelar ingen roll om vi ska sitta och titta på tv tillsammans. Eller om vi åker iväg och gör någonting. Det är mina bästa dagar. Ja, nu ska jag jobba hörni. Så åker vi och träffar mamma sen. Okej hörni, här har vi... första outfiten. Som ni ser är det ett så här lite, vad heter det, schackrutemönstrat. Ja, jag vet inte riktigt vad det heter. Med en matchande sol. Och sol? En matchande sol? Nej, det är en matchande kjol. Och det här setet kommer ifrån NAKD. Och det här är faktiskt i samarbete med NAKD. Så att allting som jag har att välja mellan här nu, som ni ska få hjälpa mig med, kommer ju därifrån och ni har ju självklart en rabattkod om det är så att ni själva vill kika på någonting. Koden är 20emily och gäller i 7 dagar från och med att den här videon har kommit upp. Så att det är bara att passa på i så fall. Det finns länkar till alla plagg i beskrivningen också. Men jo, här är i alla fall första outfiten. Det är ju liksom 22 grader ute så det är ju skönt.
Och det här är bara så här ett av mina absoluta favoritsätt någonsin, tror jag. Antingen det här, eller så har vi alternativ nummer två. Här har vi outfit nummer två. Det är alltså samma sätt. Det är exakt samma topp, bara ett par byxor istället för kjol. Och ser ni hur perfekt de här byxorna sitter? Alltså det är helt sjukt, de sitter alldeles perfekt i midjan. Jag tror det här kan vara mina nya favoritbyxor faktiskt, så att jag är superglad. Det här är ju en liten gullig outfit, och så kan man tänka att jag kanske vill ha typ någonting varmt med mig eller på mig. Och här, om det blir lite kyligare, så kan jag dra på mig den här. När jag säger att kvaliteten på den här tröjan är 10 av 10, så menar jag verkligen det. Den är så mjuk. Alltså jag, ärligt talat, skulle kunna ha på mig den här dygnet runt, den är så skön. Och den här är lite speciell, för som ni ser så har den två dragkedjor. Så du kan dra ner och dra upp, eller så kan du ha liksom så öppet du vill. Sen har vi också den här väskan, som jag är absolut dökär i. Så här ser den alltså ut på framsidan. Och den absolut bästa detaljen är utrymmet den har inuti. Den har alltså tre stycken fack här i, varav en dragkedja plus en till dragkedja där. Och även ett ytterfack. Här har vi den, hörni. Det här kan vara den mest perfekta klänningen jag någonsin haft på mig. Det är en tubklänning, vilket jag vanligtvis inte brukar vara bekväm med. Jag har inte varit så mycket för så tajta klänningar de senaste åren. Men den här var så himla fin. Alltså allt ifrån färgerna till hur den sitter på kroppen känns bara helt perfekt. Det är en bra längd, det är ett skitskönt material. Och den här har en liten silikonrand här, så att när man har på sig den så verkligen fastnar den. Alltså hörni, ursäkta, men min bränna. Jag hade på mig en ryggsäck när jag sparkcyklade hem till min bästa vän, och det tog typ 40 minuter. Klockan 9 på morgonen, och jag fick en ryggsäcksbränna. Kul! Det här är absolut inget alternativ för att jag ska åka till IKEA. Men jag ville bara visa er de här otroliga läderskorna. Lite tajta för mig som har bredare fötter, men jag kan fortfarande ha dem, vilket är otroligt. Sen så har vi den här klänningen som är helt fantastisk. Den har en liten korsettdetalj här. Håller i tuttarna bra, förutom att mina tuttar är lite för breda. Så ni ser att min tutte typ sticker ut där. Men den är snygg ändå, måste jag säga. Så att så här ser den ut. Man kan justera på sidan. Jättefin. Men jag ska ju till IKEA, som sagt. Jag ska inte glida in i den här. Innan vi går vidare så vill jag bara visa er en riktigt perfekt topp som passar lite bättre nu till hösten också. Den är långärmad, svart ribbad. Nu har inte jag de bästa byxorna till kanske. Och nu kommer vi till detaljen som gör den här tröjan. Den är alltså öppen i ryggen, och så kan man knyta en liten rosett här. NAKD har nämligen underkläder, och jag har aldrig testat deras underkläder förut, men det här är i silkesmaterial. Så himla snyggt på. Jag önskar att jag kunde visa er, men då kommer ju YouTube att stänga av mig. Tyvärr, för man får inte vara en kvinna med en kropp i den här världen. Ja, det här, supersköna, supersnygga på. Alltså jag dör. Det här är typ mitt snyggaste set jag har. Men jag ska välja. Jag tror att det blir tubklänningen, hörni. Tubklänningen med den där lite tjockare tröjan ifall det blir kallt. Väskan och vita sneakers. Där tror jag att vi har det. Så där då. Här har vi outfiten för dagen. Jag började faktiskt frysa lite, så att jag tar den här med mig i alla fall. Men ja. Jag har typ NAKD topp till tå. Va? Från topp till tå. Nu ska vi ner till mamma. Hallå, hallå. Vi har anlänt i Barkarby och ska in på IKEA och kolla på främst badrumsspegeln, men vi kanske hittar något annat kul. Vi älskar IKEA i vår familj. Alltså det är helt sjukt vad vi älskar IKEA. Jag älskar IKEA. Jag blev dock lite trött på IKEA där när jag flyttade, för att jag var här så extremt många gånger. Älskling, tro mig att jag är trött på det, för jag har två barn som har sprungit på IKEA 24 och ja, hörni, lämna en stöd like till mamsen. Finger och tryck och hej och. Gud, kom du och klagade? Nej, men de är jättesnygga. Tänk på stolarna jag har i köket. De här dock. Det här, fast i en annan färg, skulle kunna vara något. Jag måste in, mamma. Gud, mamma hatar den här stolen, men hon sitter bra. Jag tänker du ska få testa den här stolen, mamma. Den här stolen tillsammans med det här bordet, fast det mindre, är helt sjukt snyggt.
Det där bordet tar hela mitt kök. Nej, men det här är det stora bordet, mamma. Här är det mindre. Och det här får plats i ditt kök. Så typiskt mig att försöka övertala dig till att uppdatera hemmet. Min dröm är att ha ett helt svart kök. Det här typ, med svarta dörrar. Inte den där fula tapeten. Och typ, kanske en annan bänkskiva. I förra videon så såg ni den här lounge-stolen jag funderade på att köpa som passar barstolarna. Dock har vi den här som går att snurra när man sitter på den. Nu funkade inte den när den stod stilla. Men den matchar ju soffan och tar lite mindre plats. Vad tycker vi? Den här eller lounge-stolen? Här är spegeln som jag har tittat på. Kostar 1000 kronor. Den är en bra storlek. För jag får inte plats med en för stor spegel där. Och så har den bra med utrymme liksom. Och så kan man köpa belysning. För det enda belysningen som finns i mitt badrum, det är ju spegelbelysningen. Det finns ju ingen taklampa. Gud vad den här vagnen låter. Hallå. Nu är vi på väg för att hämta spegelskåpet. Vi är klara på IKEA. Jag ska visa er sen, men det ligger här bak spegelskåpet och belysning och lite annat. Men mamma har varit så gullig. Hon har skaffat, eller hon har odlat. Hon har odlat, eller vad heter det? Hon har två växter till mig här i alla fall som jag ska hitta krukor till. För nu är vi nämligen på plantagen. Och så ska vi se om vi kan hitta andra roliga växter hem till mig. Gud vad jag skulle vilja ha en balkong eller en trädgård. Och kunna dekorera med. Den här blev jag tipsad om. Det är en garderobsblomma fast. Ja, det har jag en hemma. Den här är så fin. Som sån ska vi ha. Jag måste hitta en kruka till den. Den är lite stor. Mm. Så det är lite risky med om jag får plats med den någonstans. Men den här ska jag också ha. Jättegullig. Oj, vad är det här? Kan man ta på den här? Giftig, oj. Ja. Nej, ta inte på den, mamma. Hjälp. Den står liksom giftig. Ja. Och jag var nära på peta. Ja, här. Och så sa hon ju, sån här har jag haft förut, mamma. Men jag tog ju död på den, men jag älskade den ju. Den är ju skitfin, den här. Den här var ju också jättesöta. Vad är det här? En kalate... Vad vill den ha då? Det får bli de här tre blommorna. Sen så har jag två i bilen, så nu ska jag bara hitta krukor. Det blev lite fler växter än planerat och vi håller på att rinna bort här alltså. 35 grader så det är väl inte så konstigt va? Ja, i bilen ja. Jag tänkte utomhus. Jag bara, det var lite att ta i. Kommer ut här. Men ni ska få se när jag kommer hem. Men nu så ska vi över till typ jula och rusta. För att jag behöver ju krukor till mina nya växter och jag hittade inte så mycket fint där inne. Ut, va? Jag satte på mig mjukiskläder för att, ärligt talat, vem har på sig något annat än mjukisbyxor hemma? Jag ska visa allt jag har köpt, hörni. Oj, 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 vad mycket blommor jag har köpt. Vi tar en i taget. Den här lilla filuren, vet inte vad den heter. Även alla krukor har jag köpt, hörni. Den här. Alla de jag visar nu är från plantagen, även krukorna. Vilket är de här fyra mini-grejerna. Jag tyckte att de var lite gulliga och typ varva med, eller om man ska säga. Sen har vi, de här tre växterna är alla tre från plantagen. Men krukorna är ifrån Jysk, alla tre. Den här krukan är från Rusta och den här är från Jysk. De här två växterna har jag fått av mamma. Så att de har hon liksom planterat hemma hos sig och så har hon gett mig sådana här skott. Eller vad man nu kallar det. Men ja, så det här är liksom en typ en svart garderobsblomma, vilket jag tyckte var jättefint. Jag har aldrig sett
den faktiskt. Jag har bara sett de här gröna. Och jag tyckte det var lite fin färgskiftning från resten. Sen så har vi den här, också en sån här mellanstor blomma. Jag vet inte, alltså det var hon som jobbade där som tipsade mig. Och jag sa liksom att jag är inte så bra på att ta hand om växter. Så jag behöver något enkelt. Och även den här, jättefin med krukan. Så att de här ska vi liksom sätta ut. Sen så var jag ju på IKEA också. Då köpte jag belysning till spegelskåpet. En liten form. Och sen så står det här. Spegelskåpet. Men det kommer vi sätta upp i en annan video. För att jag behöver pappas hjälp att borra i kaklet. Och sen, en rolig nyhet hörni. Det är att idag ska vi måla kaklet i köket. Ni ser ju hur mörkt det här lilla området är. Och det är så himla fult också det där kaklet. Alltså, jag tycker verkligen inte att det passar in här hemma. Eller alltså kaklet är kanske inte fult, men det passar inte här hemma hos mig helt enkelt. Så det ska jag måla idag. Så då ska jag först tvätta kaklet. Jag måste ju ta undan, tvätta. Sen så köpte jag det här på Hornback som hon tipsade mig om där. En 2-in-1 primer och täckfärg för kakel, halvblank helt enkelt. Så det blir kvällens projekt. Det är rentvättat här nu. Så det är dags för mig att börja måla hörni. Alltså jag är så taggad. Så här ser det ut just nu. Jag ska bara ta fram färgen och sätta igång helt enkelt. Det har fått torka i typ 2 timmar eller något. Så nu borde det vara redo. Jaha hörni, då kör vi. Hörrni, jag har dåliga nyheter, jag läste på burken och det fungerar ju självklart inte som vanlig målarfärg, för det är ju inte en vanlig målarfärg. Så att, jag måste vänta 12 timmar innan jag gör lager nummer 2. Så här ser det ut just nu. Jag har också nu fått utslag på kroppen för att jag råkade få kakelfärg på mitt porslin som stod i diskon av någon dum anledning. Så de är förstörda. Det har fastnat nu, jag får inte loss det. Och solen börjar gå ner. Så att vi gör så här istället att när jag kommer tillbaka om några sekunder så är det dagen efter och jag gör mitt andra lager och vi ska ställa ut alla mina nya fina blommor. Eller blommor och plantor helt enkelt. Så läs på förpackningen innan ni använder det. Och var försiktig med en sån här äckelfärg för att den är inte lätt att använda. Okej hörni, nu är det dagen efter. Jag har gjort 2 till lager här. Och det ser bra ut. Så ser det i alla fall ut nu. Och alla mina växter ska nu hitta en plats, tänker jag. Jag har ju inte så mycket ställen att sätta växter på. Utan det är ju här. Vi har fönsterbrädan. Vi har där. Och det var liksom det. Så att ja, vi kör en växt i taget då. Jag tror vi börjar med det här hörnet. Liknande. Jag kommer säkert flytta om allting sen när jag byter tavelvägg och jag ska liksom byta totalt här hemma. Men det ser lite rörigt ut just nu. Här har vi det färdiga resultatet hörni. Det vart så himla mycket bättre. Alltså verkligen otroligt. Allt det ni ser som är så mörkt, det är för att det liksom är sprickor i själva, vad heter det? Fogarna? Nej, vad heter det? Ni vet, det som är mellan de här. Sen här har jag ställt ut några utav mina nya växter. Så vi har en liten rosa blomma som matchar min Chanel-parfym. Och här har vi en liten mysig station. Alltså det här gör så himla mycket. Och här har vi vid tv-bänken. Alltså jag har just nu bara byggt upp en liten växthörna här. För att jag tycker att det här hörnet är ganska viktigt i det här rummet liksom. Sen så har vi den här där på golvet. Jag vet inte riktigt var jag ska ställa den så den står där just nu.
Jag vet egentligen inte vad någon av de här växterna ska stå. Vad som blir bäst liksom. Men sen när vi gör om resten av allting med tavlor, matta, allting, då tror jag att jag kommer få lite bättre förståelse för vart jag vill ha saker. Men här är i alla fall resultatet av att ha växter här hemma. Så nu ber vi bara för att de håller sig levande, eller att jag lyckas hålla dem levande. Men det var allt för den här videon. Tack så jättemycket för att ni kollade. Och som sagt så har ni 20 Emily för 20% rabatt hos Emma KD. Men mer om det hittar ni i beskrivningen. Puss och kram, vi ses i nästa video.